Yeah, but I also have to register this. It's like. Okay, so you film it. Okay, I can film it. I'm the manager of it. Okay, how did I do? It's already playing, so it's just okay. Like, okay, I just. Spela den verkligen in. Spela den verkligen in. Ja, den spelar in. Hela tiden nu? Ja, spela in. Ja. Okay. Så nu hör den att jag håller på att prata med oss. Jag förstår ingenting. Små grodorna är lustiga att se. Kom igen då! Små grodorna är lustiga att se. Små grodorna är lustiga att se. Åh, herregud, vad dammar. Gud vad det dammar. You just been exercise. What's going on now? Yeah, I think so. Swedishly baptized. Hey, shit.